Sattel Compact 4BT är ett radiomodem för RTK GPS. Och till det radiomodemet så finns det till exempel seriella kablar. Den ena har USB och den andra har RS-232. I ena änden av kabeln finns ett M12-kontakt avsedd att anslutas till radiomodemet. Och man ska noga när man ansluter den till radiomodemet att man hittar rätt läge innan man trycker fast själva kontakten. Om man drar runt den för mycket så finns det pinnar inuti M12 som kan riskera att skadas. Kablarna kommer då med RS-232 eller USB-anslutning och en anslutning till ett nätaggregat eller strömförsörjning. Det finns möjlighet att strömmata den här från till exempel ett SIG-uttag eller med hjälp av ett nätaggregat. De här tillbehören till Sattel Compact 4BT är tidsbesparande. Den här typen av kablar är robusta och är avsedda för drift i många, många år. Så passa på när du beställer ditt radiomodem att komplettera med rätt tillbehör från början. För mer information om de här tillbehören och Sattel Compact 4BT, besök vår hemsida www.induo.com eller ring oss på 08 659 4300. Tack!